Här har vi den, Husqvarna 701 Enduro. Det är världens starkaste endurohoj som går att köpa just nu. Den är på 693 kubik. Det är en encylindrig fyrtaktsmotor på 55 kW, så det är ungefär 73 hästkrafter. Du har en hel del utrustningsstandard på den här. Det är elektrisk start, det är självklart blinkers, helljus, halvljus, för det här är ju en gatreggad endurohoj. Det är ju perfekt om du bara vill hitta en väg i skogen och bara köra liksom mellan till och från jobbet. Om du bara vill stanna till och hitta en enduroslänga så är det bara att köra. Du har 6-växlad låda, det är quick shifter standard. Du har även en hydraulisk slirkoppling, vilket innebär att den är väldigt bekväm att köra ute till vardags och ändå trevlig att köra i skogen. Du har olika körlägen, mapp 1 och mapp 2. Ena är lite mjukare, den andra är lite mer aggressiv. Du har även traction control som går att stänga av. Då håller du in TC-knappen så lyser en indikation här. Du kan även stänga av ABSen på den här om du vill låsa bakhjulet när du kör lite offroad eller enduro. Det funkar jättebra. Och pratar vi om chassit lite så är det här kromiumstål som är pulverlackad. Vi har en bensintank på 13 liter, den är placerad här bak för att få en jämn och fin viktfördelning. Torrvikten är på 145 kilo. Sitthöjden är på 920 mm och markfrigången däremellan är på 270 mm. Och jag tycker, som en person som är lite kortare, så tycker jag ändå att det här funkar väldigt bra. Jag sitter bekvämt och jag når ner. Men när jag har kört i skogen så tycker jag att man slår liksom inte i, utan du kan åka över stubbar, du kan åka över fällda träd, funkar hur bra som helst. Och att tanken ligger här bak har jag faktiskt känt att balansen blir lite bättre. Väldigt spännande hoj. Du har VP-dämpare både fram och bak. Fjädringsfrigången är på 250 mm både fram och bak. Du har Brembo-bromsar fram, bak med ABS. Det är 2-kolvsok fram, 1-kolvsok bak. Du har 300 mm skiva fram, 240 mm skiva bak. Jag kan säga så här, jag har kört ganska mycket med den här. Jag har tankat en gång och jag har kört i skogen till och från jobbet. Funkar jättebra. Fantastisk motorcykel.